Barnen tycker lite grann att vi har glidit ifrån varandra, så jag tänker göra vad jag kan. Yoga är inte min cup of tea, men vad fan, man får ju offra sig lite grann. Nu ska vi kolla om du är vig. Om jag är vig? Men kan du göra så här? Ah, ja, men det kommer gå bra för dig då. Glenn, så du står i tadasana? Du har tydligen något som heter tabajsana. Jag har inte en aning vad det är för. Så du står i tadasana, gomukhasana, en ko med horn. Så vi ska föreställa nu. Gomukhasana, så. Jag vet inte vad det är. Se om du kan greppa fingrarna, annars har du ditt bälte där som du håller i. Min pappa som person är en av de roligaste människorna jag någonsin träffat. Och så tar vi händerna in. Stelt. Sväng. Alltså du kan ju inte vara med han och ha tråkigt. Det går inte. Du blir aldrig stelt när man träffar honom. Se om du kan få ihop händerna där. Jag orkar inte. Slappna av i handleden, slappna av i armen. Åh. Nej. Vi är inte riktigt där idag. Nej, inte ännu. Nej, när vi spelade fotboll på 80-talet så var det ju ingen sån stretching uttaget. Så det här kan du göra med klossar om du inte når ner till golvet. Och du kan ha fingertopparna här. På. Men vi hade alltså en amerikansk kille som tejpade och grejer. Han var grym, Dale Reese. Han sa det alltså, han har aldrig mött en sån osmidig person som mig någonsin. Och har du gjort den här förut så tar du händerna in mellan fötterna. Men du stannar här idag, Glenn. Mm. Alltså, han har aldrig sett någon som är så stel som mig. Och så kommer jag till Adho Mukha Svanasana. Det var den du gjorde förut, hunden med huvudet nere. Ska jag stå bredvid så att du... Vänta lite då. Åh, Sven, få stortårna och hålla ihop. Nej, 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 nej. Så varje gång man är med pappa, alltså, det är ju skitroligt. Man är ju aldrig tråkig, man. Liksom, det var mer skratt än träning. Hur ofta gör ni det? Varje dag. Varje dag? Herregud. Ett och ett halvt år kanske jag kommer ikapp dig. Gör det. Jag är här och väntar på dig.